tuff så det räcker. Det här är Sid som fick gå lägga sig tidigt eftersom han bråkade med sin lillebror. Han gillar att bråka, men i lyckliga skogen kommer han att få känna på hur det är att vara den som är svagast. Ja! Jag får komma till lyckliga skogen och göra precis vad jag vill! Vad är det där för skräp? Det är speldosor som mina vänner i skogen har gjort. Musiken gör mig glad. Barnsligt! Kom igen, börja någon gång! Det verkar som du vet vad du vill. Ja, det är klart! Öppna dörren! Bli mindre och mindre och ändå mindre. Välkommen till Lyckliga skogen. Jag heter Holly Vildskog och här är min kompis Mr. Vatten. Och festen är för din skull. Jag har själv valt ut en välkomstdans och den heter Mystisk dans. Morötter och dans! Vad håller ni på med? Jag vill göra tuffa grejer! Åh nej! Det här är en snäll och vänlig skog. De enda tuffingarna här omkring är Fladderpack och Drakofånen. De ska man helst undvika. Hörru, jag vågar träffa vem som helst. Var brukar de hänga? I träsket där borta. Men dit ska man helst inte gå. Nähä! Jag går hellre till träsket än stannar här med några larviga tjejer. Vilka töntiga mesar! Det måste ju finnas någon här som man kan snacka med. Upp med händerna! Hit med påsen! Annars köpte jag sheriffen! Okej! Men vad är en sheriff? Ha! Det är Preston Gräsängsgröns senaste påhitt. Den ska locka fram hans bin som gör honung åt honom. Åh! Lite honung vore finfint! Jag ser inga bin! Den funkar ju inte! Ledsen, men det såg rätt kul ut. Du verkar vara helt okej. Jag uppnämner dig till första löjtnant. Vad heter du, grabben? Buster. Buster Slugson. Kalla mig Sid. Jag fick en jättebra idé. Vi fyller hela säcken med massor av myror. Och så skrämmer vi de där larviga tjejerna. Okej! Jag gillar dig redan, Sid! Sjöst! Men jag har gått i träsket först! Vad är den där mjölskallen Drakofånen någonstans nu då? Och jag som har kommit på min absolut bästa plan för att bli av med lyckofjantarna för alltid. Men då är han ute och svullar i sig mat någonstans förstås. Åh, ge mig styrka! Vad har vi här? Muskler, men inga hjärnor. Precis vad jag behöver. Ingen fara, det är bara Fladderpack. Ni inkräktar i mitt privata träsk. Och ni blir båda dömda till att gräva ett dike för att leda bort vattnet från lyckliga floden. Du kan inte göra så här, Fladderpack. Tystnad, annars ska jag... Se för gör du, Buster. Jag är inte rädd för något förutom eld och blixtar. Och det betyder... Nej. Nu vet du hur enormt mäktig jag är. Jag bara älskar när det blixtrar. Vi måste leta reda på Sid när han går vilse i skogen i ovädret. Gräv på,
killar är klart. Det är inte rätt, fladderpack. De andra behöver ju också vatten. Tystnad! Annars bussar jag drakofonen på er två. Vem är drakofonen? Han är den största, elakaste, fulaste typ som finns. Nej! Det var bättre. Vad fort ska det gå? Jag gillar inte folk som kör med mig. Sid! Var är du? Åh, nej! Titta, Holly! Rök! Kom! Skynda dig! Hämta hjälp! Det funkar! Snart är dalen min och enbart min! Mycket bra jobbat, pojkar! Jag kanske har mer användning för skärpta killar som kan lida order som ni. Nej, tack, jag får fladdupack! Inte? Vad sägs om att dela på maten? Det är ingen mat, utan... Hit med den! Jag tittar efter själv. Kolla, fladderpack, han var bättre än Misty! Då hoppa i vattnet, fladderpack! Oj, här kakelbåt! Ja, vi behöver hjälpa dem. Vi behöver mer vatten! Ingen fara, det finns massor! Vad är det här? Vad är det här? Nej! Låt oss hugga bort! Vad får jag med elden? Åh nej! Floden är torr! Just det! Floden är torr! Och jag menar vi! Kontrollera den. Men branden då? Hjälp! Hjälp! Vi fångade! Hjälp! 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 Jag ska öppna en väg åt killarna. Ja! Hurra! Tack, Misty och Holly. Ni räddade våra liv. Vi måste bort härifrån, för vattnet har tagit slut. Kom, Buster! Vi måste fylla avledningsdiket! Vi larviga tjejer hjälper till. Vad är det för dike? Ni är inte larviga. Kom, så förklara på vägen. Det är ett av fladderpacks gumma trick. Skynda er! Hurra! Fort, tillbaka till branden! Som Buster och jag gjorde. Jag är ledsen, flickor. Men du och Buster ställde allt till rätta igen. Och ni grävde bara diket eftersom Fladderpack tvingade er. Ja, jag önskar att jag inte hade gjort det. Ursäkten är godtagen. Nu fortsätter vi festen. Vi kommer verkligen att sakna dig. Du och Mr. riktiga hjältar. Åh, Holly. Du är en hjälte också. Jag önskar att jag kunde stanna. Men jag måste hämta min lillebror. Jag ska säga till honom att man inte måste vara tuff för att vara modig. Redan! Hej då! Jag kommer sakna er! Hej då! Kom snart tillbaka! Hej då! Sid fick lära sig att det inte alltid räcker med att vara tuff. Ibland kommer snälla killar längre. Och så slutar ännu en resa till lyckliga skogen när vi har besökt våra allra bästa vänner, de lyckliga familjerna. Hej då på er, om alla era önskningar går i uppfyllelse.